Jag heter Björn Kjærulf. Jag kommer från Studieförbundet Vuxenskolan Värmland. Mm. Och vad gör ni som är relaterat till digital delaktighet? Ja, vi driver ett digidelprojekt på ett år då, som började 1 juni och håller på till sista maj, som handlar om att göra människor på Värmlands landsbygd digitalt delaktiga. Och det är så att i Värmland så är ju inte fiber utbyggt så där överallt, för att på många ställen så finns det en del att göra. Så det pågår mycket där för att det ska liksom bli infrastruktur på landsbygden också. Så vi har ett samarbete med ett projekt som heter Fiber till byn, och som syftar till att hjälpa befolkningen att starta fiberprojekt. Och vår roll i det här är ju då att utbilda folk vad nyttan och nöjet med att kunna använda internet och vilka möjligheter de får när de får fiber. Vad är det för möjligheter du ser då? Ja, alltså egentligen handlar det om landsbygdens framtid överhuvudtaget. Att kunna bo, leva och arbeta på landsbygden. Alltså möjligheten finns ju idag då, va? Om man har infrastruktur, och bredband är ju lika med infrastruktur idag. Ingår ju. Men vad finns det för utmaningar detta då? Vad är den... Utmaningarna är ju att nå de som inte är intresserade, helt enkelt. Alltså, så här handlar det ju mycket om att utnyttja kontaktnät, att få komma ut på bygden och träffa dem där ute, helt enkelt, va? Och informera om. Framförallt har det visat sig att det sker ju ett teknikskifte just nu, där koppar, alltså telefon och internet via kopparledningar, det håller ju på att försvinna eller ersättas av fiber och mobilt då. Och det här har ju visat sig vara en stor fråga då för landsbygden, för det får väldiga konsekvenser för dem då. Så att det är en viktig grej. Och där har vi fått en roll att informera om vad är det som håller på att hända. Och hur kan vi hjälpa till. Så det ska bli spännande att höra mer om ert projekt sen. Just landsbygd och stad. Ser du några skillnader där? Ja, det gör jag. Alltså, i stad så kan ju vara ett alternativ vara mobilt då. Och där bygger man ut och det sker investeringar. Operatörerna investerar i 4G och sånt där, va. Men det är inte lika självklart på landsbygden, för där finns det, kundunderlaget finns ju inte där, va. Och då kommer det alltså inte bli samma investeringar i mobilt internet och så, va? Sen kan man se att, som jag tycker är väldigt kul och spännande att komma ut, många som bor på landsbygden, de är företagsamma. Bor man långt bort från stan, då är man van vid att ska det hända någonting så får vi göra något själva. Jättekul att se. Ju närmare stan man bor, då är det mer liksom att ja, det där får kommun fixa, eller det ska staten fixa, eller sådär, va. Så att, men det finns väldigt initiativkraft där ute, och jag tycker det är kul att vi ska hjälpa till där, tycker jag. Absolut, det låter jättespännande. Ja. Du får också prata vidare. Vi säger tack till alla er som har lyssnat här på Digidel idag. Man kan säga att Digidel är ju en kampanj som alla är välkomna att vara med i. Det handlar bara om att på något sätt bidra med en insats för att öka den digitala delaktigheten. Det vill säga få fler att våga, vilja och faktiskt kunna använda internet. Så besök gärna oss på digidel.se om ni vill veta mer. Tack så mycket.